Hallå eller? Hallå eller? Vilken start jag fick. Du drog ner stämningen totalt genom att dra alla regler. Jag tyckte det var bra tryck här i lokalen. Jag klev in till musiken här. Det var fantastiskt. Och så kom du, Beatrice. Roger Rönnberg heter jag. Ni hör att jag inte är göteborgare. Ni vet att jag är hockeytränare. Pang! Där satt den fördomen, eller hur? Framförallt på er som är hockeymammor, hand upp. Hand upp, hockeymammor. Där borta har vi en som har satt sig längst bak. Ja, det var ju konstigt. Tycker inte jag. Mitt jobb är att utmana kulturen, utmana traditionen som gäller i hockeyn. Jag har fått en gyllene chans att göra det här i Göteborg tillsammans med Frölunda. Att försöka att göra någonting annorlunda. Och hade jag sagt försöka inför min mentala rådgivare hade han halshuggit mig. För just det ordet är förbjudet. För när man försöker göra någonting så går det inte så bra. Om man försöker gå ner i vikt så försöker man ju bara. Man går sällan ner i vikt. En liten inflikning. Vi har en stark kultur i hockeyn. Vi har en stark tradition. Hur ser det ledarskapet ut? Är det någon som har något förslag? Vad säger era fördomar? Mjukt eller hårt? Kom igen nu. Hårt, hand upp. Hur många säger hårt? Dömande, krävande, bänken. Det är hockeyn, eller hur? Ja, det ska bli intressant att se händerna efter jag är klar. Jag hoppas att det inte är lika många händer uppe då på det vi kallar det traditionellt hårda. Min bakgrund är nämligen så att jag har något så unikt som att jag aldrig spelat ishockey. Och det säger vissa, det ser vi direkt på dig Roger, för du har ingen sån där härlig hockeyrumpa. Den är borta. Tyvärr. Jag hade gärna haft. Den har jag inte. Min historia är lite annorlunda. Jag har varit ledare sedan jag var 18 år. Och det har präglat mig att jag aldrig har spelat. Jag har aldrig varit där inne i hettan där mina spelare är. Ikväll har vi match mot Genève, en avgörande match i Champions Hockey League. Och jag ska leda mina spelare där jag aldrig har varit. Och det har präglat mig, framförallt av nyfikenhet. Hur är det att vara där? Hur kan jag hjälpa dig att bli bättre där? Jag tror att det har hjälpt mig, i och med att hade jag varit gammal spelare, då hade jag kunnat utgå ifrån mig själv. Att jag vet hur det känns och trott att det känns så för allihop. Jag har varit tränare i elitserien tidigare. Hemmastad. Hemska krav. Var med om att dagisfröken nästan inte tittar på mig när jag ska hämta mina barn på dagis efter en förlust. Var med om att 5-6-åriga barn kommer hem och gråter och säger att mina kompisar säger att du är dålig pappa. Nu börjar kvinnorna mjukna lite. Ja, det är bra. Ge mig lite tid. Det påverkar ledarskapet. Jag tror att ska vi prata ledarskap så måste vi också fundera vilka är det som ger oss trygghet att vara de ledare vi behöver vara. På den tiden var inte jag trygg och var den här typiska hockeyledaren. Stålmannen som skulle rädda allt, ta lösningen på allt, ta alla färdiga svar och visa att jag stod pall. Och jag var minsann tuff för jag bänkade folk till höger och vänster och visade mig handlingskraftig. Men vann vi någonting? Nej. Fick jag utmaxa mina spelare jag skulle leda? Absolut inte. Efter den perioden så fick jag chansen att jobba i landslagen, med juniorlandslaget. Det vi påbörjade där det var att vi tog in psykologiska coacher som var tänkta till spelarna. Men de jobbade bara 10% med spelarna och 90% med oss ledare. För det var behovsanpassat, det behövdes sannolikt. Och det var roligt. Tycker jag, för där började jag tänka på ett annat sätt. Där började jag bli intresserad för hur jag skulle leda mina spelare. Att jag insåg att min uppgift är att tjäna dem. De ska inte tjäna mig. Ett tjänande ledarskap. Där allt det jag gör är till för att göra mina spelare bättre. Självklarhet kanske, men absolut inte i hockeyns tradition. Vi var tvungna att ta in den expertisen för att lära oss hockeytränare att de här killarna under hjälmarna är ju inte hockeyspelare. Robotar,
brickor på en taktiktavla. Utan de är människor. Och då var det svårt att vara coach. Där startade en intressant resa för mig. Och där började en vision snurra i mig. Skulle man inte kunna göra någonting annorlunda? I vardagen, ute i klubbverksamheten. Finns det någon klubb som skulle vara så jäkla tokig som skulle sätta sin framtid i händerna på mig? Om jag fick genomdriva den här visionen fullt ut. Att coacha människor, att skapa en trygg, härlig miljö där människor får växa, utvecklas och bli bättre för varje sekund de är i den här miljön. Kan jag hitta någon klubb? Jag hade åkt till Kazakstan för att göra det, jag lovar. Jag hade kunnat bo där på steppen, bara hade fått testa det här. Lyckligtvis så träffade jag Mats Grauers, ordförande i Frölunda, som hade precis samma idé om att förändra hockeyn. Han kom från handbollen. Och där börjar våran resa. Det jag tänkt ta er igenom här. Från vision till vinnande beteende hoppas jag att vi kommer. Vi har kort om tid, så jag försöker prata mycket snabbare än min norrländska tillåter. Nu ser vi på en film. Så vi får upp lite puls. Kom igen! Även om inte jag var med, jag hoppas vi får göra en egen sån här film där jag står där och jublar med guldkavaj någon gång i framtiden, så ger det här mig rätt så bra känsla. Vision, allting börjar med att vi har en vision. Visionen vi har är att vi ska göra det igen. Elitidrott går ut i slutändan om att vinna. Väldigt, väldigt sällan vi pratar om det här. Vi försöker inspirera till det här. Jag tror ingenting händer om man bara pratar om detta. Men där vi började våran resa så var den här föreningen så stukad så vi behövde få upp tron, behövde få upp blicken, få upp stoltheten av att man har ju faktiskt gjort det 3 gånger tidigare. Varför ska man inte kunna göra det igen? Att skapa den här framtidstron tror jag är det viktigaste, att när man börjar med ett visionärt förändringsarbete, vart är vi på väg? Vart bör vi gå? Åt vilket håll är vi på väg? Ja, vi är på väg mot Götaplatsen. Jag är jätteglad när jag hör mina spelare prata om det. Då och då intervjuer. Jag visar dem filmen en gång. Våran vision ser ut så här. Att vi ska vara en ständig utmanare om att slåss om den där bucklan. Det är någonting så banalt vi håller på med. Ni kanske jobbar med rädda korset, någon av er, och rädda människor. Men vi ska bara vinna hockeymatcher. Ständig utmanare över tid. Det innebär inte att vi vinner ett år, satsar alla pengar på det året och åker ur nästa år. Utan vi ska bygga en hållbar verksamhet. Det är en kaxig utmanare i hockey Sverige varje år. Hur ska det gå till? Ekonomin körde botten.
har varit väldigt oroligt sista åren. Nu är det kontroll på grejerna. Färdiga spelare kostar jättemycket pengar. Sådana som vi vet är duktiga. De åker till Ryssland, till Schweiz, till NHL jättetidigt. Vad ska vi göra som gör att vi blir framgångsrika? Ja, i vår vision så har vi beskrivit som att vi ska ha den bästa verksamheten. Vi ska få människor att lyfta. Vi ska se till att de vi tar till oss har sina bästa år i Frölunda. Inte gör sina sämsta säsonger där. Vi ska se till att jobba över tid. Nästa steg, nuläget, hur ser det ut? Om vi ska börja gå dit, ja, varifrån börjar vi gå mot visionen? Jag tyckte att det här var Frölunda för mig, norrlänning. Jag tyckte jäkla var de mest droppiga där nere. Och de hade den där härliga spegelbilden där till vänster. Medan i verkligheten när vi börjar se hur såg det ut de sista 7 åren. Det såg ut så där. I snitt så var man ett lag precis i mitten av tabellen. Inte de mer. Och jag tror så här att okej, det är bra, det är inte dåligt. Men att gå från att vara bra till att bli bäst är det ganska långt. Och då måste vi ha en klar bild. Vi måste ändra den här spegelbilden och se sanningen i vitögat. Vi har pratat mycket om att tror man att man är bra? Ja, vi är bra, vi är inte helt genomusla. Då börjar man våga söka kritik. Är självkänslan låg, då börjar nog snart spegeln se ut så där. Och det är precis samma sak, tycker jag, i den organisation jag kom in i. Att det var en rubbad självkänsla. Så där någonstans började jag mitt första styrelsemöte med att trava in med den där. Och säga, ni ska inte tro att ni är något, för jantelagen uppfann vi i Norrland. Ja, sen om vi pratar om det här, om vi ska få hållbarhet över tid. Sy ihop ett recept. Ett recept som ska gälla över tid. Precis som om vi ska baka en sockerkaka. Behålla så att det alltid blir en sockerkaka. Men bara för att den är god första gången så måste vi försöka förfina den och göra den ännu godare och ännu godare och ännu godare. Genom att kanske byta ut en ingrediens i taget. Eller ändra mängden bara på en ingrediens. Men inte byta recept totalt. Och det här är problemet i hockeyn där vi ska ha så snabba resultat. Att vi byter ledare, vi tappar kontinuitet, vi byter färdriktning. Ibland byter man ju tränare 3 gånger per år. Och det är väl klart det är svårt att få hållbar framgång då. Vi behöver kontinuitet, vi ska jobba över tid. Och nu tänker ni, tänker du Roger, det är du som brukar bli sparkad först efter 3 förluster. Ja, så är det. Men jag tror verkligen att vi är på en resa här tillsammans. Och vi har redan börjat prata om hur många år ska vi jobba tillsammans. Oavsett resultat. Vad ingår i det här receptet? Ja, det är en massa rubriker. Det här hade jag kunnat prata en hel dag om varje rubrik. Vi vill gå från ovana. Finns det ordet här nere eller är det norrländska? Jag sätter alltid o framför allt som blir tvärtom. Ja, jag ser din blick. Han är inte universitetsutbildad den där killen. Ja, det är jag faktiskt. 2 år. Halvdistans. Ovana till vana till att föda en kultur i allt det vi gör. Jättemånga ovanor som vi tyckte vi stötte på. Och att från början börja leda en grupp mot det här målet är ju ledarskap för mig. Där man ibland får gå först själv och se till att de går. Och ibland går man sist och knuffar på för att få någon mer. Och ibland kan man inspirera för att få dem att gå själv. Min tanke är att min roll ska minska över tid. Jag tror verkligen på små ledare, stora spelare. Jag är tillsatt för att få dem att växa. Men första året har varit ganska svettigt att föra vidare det här. Och sälja in det här. För det är en sak att det här är min idé. Och det är en helt annan sak att det ska vara spelarnas idé och Frölundas idé. Vi pratar mycket om att i våran organisation att nu börjar vi prata om vad vi tycker, inte vad jag tycker. Det var ett jäkla tyckande när jag kom in. Ja, jag tycker det, jag tycker det, jag tycker det. Och jag frågar, ja, men vad tycker Frölunda? Vem är det? Vem är det? Fanns ingenting att förhålla sig till. Och så kanske det blir när man byter ledarskap så ofta. Att vad är Frölunda? Ja, det var bara ett klubbmärke. Värdegrund? Ja, absolut. Jättefin broschyr. Mod, passion,
glädje. Vad brukar mer vara med på de där värdegrunderna? Ja. Där börjar det någonstans. Att det här receptet ska leda över tid och att det är Frölundas idé. Nu, ett år senare, så pratar vi om det där är en Frölunda-spelare. Så där gör vi Frölunda, så där gör vi inte Frölunda. Nu, ett år senare, när kommer nya spelare till oss, så tar de gamla spelarna hand om den spelaren och säger men så här gör vi här. Ja, det har aldrig gjort någon annanstans. Vi gör så här. Det här är normalt. Nu börjar det att frodas en kultur där det har blivit spelarnas idé på ett år. Men vi jobbar väldigt intensivt under de här åren. Vi pratar om att det här är våran bibel. Och det gäller att få alla att tro på det här. För annars får jag tjata varje dag. Går man förbi det steget som ledare att inte sälja in sina idéer så får man ju tjata varje dag. Men får man människor att tro på någonting så blir ju de faktiskt ledare av samma tro. Så att det här känns ju nästan som ett väckelsemöte. Halleluja. Med lite sån känsla. Jag tyckte bara jag var kul. Ibland kan man be om skratt och så kommer de. Från det här då så pratar vi om att vi ska skapa en vinnande formel. Hur, vi är tillsatta för att vinna. Vi måste hitta den här ekvationen som går ihop. Hur vinner vi matcher? Hur kommer vi ner från att det här bara är ordbajs i en fin värdegrund till att det verkligen sker en förändring? Och för oss är det väldigt enkelt. Det här tog ju vi enormt kloka hockeytränare reda på. Att det krävs ett mål mer än motståndarna för att vinna en hockeymatch. Det kom vi på efter några månader. Sen började vi fundera, vad krävs för att göra ett mål? Om det är nyckeln att man ska göra ett mål mer, för det är våran absoluta affärsnyckel att göra ett mål mer, då blir vi ett vinnande lag. Ja, vad krävs för det då? Om vi ska ta ifrån resultatet. För jag tror så här, resultat, ju mer ni sitter och tittar på era resultaträkningar och röda siffror, om de är röda eller svarta, desto säkrare är det att liksom framgången uteblir. Ju mer man fokuserar på resultat, ju mer man tittar på sista raden, ju mer jag tittar på vinst eller förlust, desto säkrare är det att vi inte vinner. Jag tror på att man ska fokusera på det man kan påverka, det man gör, prestationen. Vi pratar sannolikhetslära. Hur kan vi få upp sannolikheten till vinst? Så våran ekvation var så här att det krävs 10 målchanser, och vi har definierat det väldigt tydligt vad målchans är, för att göra ett mål i ishockey. Det visar all statistik, olika ligor, olika lag. Så vi behöver alltså en differens på minst 10 målchanser mer än motståndarna. Vi har 4 kedjor. Då behöver varje kedja gå ungefär plus 3. Då är vi nere på individ, att varje individ ska gå plus 3 i sitt prestation. Och hur kommer vi dit? Det här är vårt absoluta nyckeltal. Så är det någon här som vet att det är någon som hejar på Färjestad, så släpp dem inte ut i lokalen. En superhemlis. Efter matcher så är jag, de tycker jag är knäppkillarna. För efter matcher är jag mer intresserad, vad blev målchanserna? Än om vi vann med 3-1 eller 3-2. Jag tror att det här förhållningssättet till prestation gör att vi blir stabila över tid. Det blir att vi jämnar ut känslor. När vi förlorar hemma i Skandinavien med en riktig drabbning där killarna är jäkligt låga, så kanske vi har spelat jättebra. Men vi har haft den där slumpen. För sannolikheten kanske säger att en sån match vinner vi 8 av 10. Men sen kommer ju de där 2. Och då tror jag att det gäller att vara trygg i att bara fortsätta. Nästa match är inte en av de 2. Och skulle det vara det, så tredje är det absolut inte. Vi fortsätter marschera. Så tänker vi för att hitta nyckelbeteenden till vad som ger framgång. Och jag tror så här, för att få en förändring, om man ska göra en förändring, så måste beteenden förändras. Och det gäller att man hittar rätt beteenden. Att vilka beteenden är närmast kopplat mot det resultat man vill ha. Vilka är nyckelbeteenden? Hockey, det är simpelt. Det är mycket, mycket svårare i era företag. Det är jag medveten om, men jag är inte här för att coacha er. Jag är här bara för att tala om hur duktig vi är. Vi kan fortsätta. Rätt beteende skapar resultat. Så är det. Beteendet, prestationen är det som skapar resultatet.
Och jag tror att det är så här. Och nu har jag tvingats att göra en sån här jävla powerpoint. Jag brukar rita istället, men då sa de 400 pers, Roger, glöm det. Du måste göra en powerpoint. Och den här, jag kan vara ärlig och säga, jag har gjort den själv. Det kanske syns. För att vi tror inte riktigt att det är så här man har framgång, att göra en fin powerpoint och tro att man löser någonting. Utan vi tror att det är ute i vardagen det sker, i coaching av rätt beteenden, rätt prestationer för oss. Vi tror inte att det här löser någonting. Och vilka är då våra nyckelbeteenden? Det här gäller det ju att träffa rätt, så att man inte börjar coacha fel beteenden. För då hamnar vi ju fel. Vi människor är ju intressanta varelser. Vi ska se på en film här lite grann på hur man kan få en beteendeförstärkning av det man... Hi, I'm Kevin Richardson. I'm the winner of Volkswagen's Fun Theory Award. My idea was the speed camera lottery. Could we get people to obey the speed limit for fun? I really believe that fun can change human behavior for the better. And I was really thrilled to see that my idea, which started as a scribble submitted into this competition, might even become reality. Speed camera lottery would do two things. One, it would photograph speeders and give them a citation, and that money goes in a pot. But if you're obeying the law, your picture will also get snapped. You'll be entered into a lottery and win some of that money from those speeders. Jag kör alltid laget, men tveksamt vem vinner. Det är ju en bra positiv grej det där. Kör laget och tjäna deg, det är perfekt. Den var en ganska intressant filmen. Vad tyckte ni? Man får en tankeställare. Vad? Där förändrar de ett beteende så här. Genom att de hittade rätt. Det där ledarskap, tycker jag. Att man hittar rätt belöning. Sen hade de en liten bestraffning där också. Och använder de pengarna till någonting klokt. Vi ska komma in på det. Men jag tror att så här bygger vi lag. Det här är den sämsta bilden jag gjorde. Jag vet om det. Ni behöver inte sitta och klanka ner på min powerpoint. Absolut den sämsta jag gjort. Hur bygger vi lag? Alla frågar. Roger, kom och berätta hur vi bygger lag. Ja, vad fan är ett lag, frågar jag. Ja, men lag. Ja, men vad är ett lag? När blir man ett lag? Det här har jag och Per Mårts diskuterat i ett decennium snart. Vad är ett lag? Det är jättesvårt. Det är en samling individer. Blir man ett lag när man börjar gå mot en vision eller när man har gemensamma regler? Ja, jag vet inte. Men jag kallar det lagbygge för det var det ni ville ha, tror jag. Beatrice. Ja. Men jag tänker så här. Vi bygger lag inifrån. Utifrån människor. Människors olikheter. Om vi kan trycka på den där jag är. Så börjar vi här och inser att alla är olika. Och vi välkomnar det faktiskt med värme. Jag har varit med om i hockeyvärlden att det är precis tvärtom. Så här ska det vara. Så här ska du bete dig. Och de som inte ser ut så, de väljer vi bort. Vi har alla olikheter i vårt lag. I personlighet. Och mitt jobb där coachen börjar, det är att jag är väldigt nyfiken på vad har de för olikheter i sin personlighet. Vem är den kloke? Vem är den lugne? Vem är den hete? Vem är den sociala? Vi behöver alla. Och vi behöver att låta dem vara sig själv. Så det jag jobbar med killarna, det är att vi gör ett slags spelarkort. Här börjar det jag kallar för lagbygget.
och ta reda på vad är dina bästa sidor. Hur kan du hjälpa laget med dina bästa sidor i din personlighet? Hur ska dina föräldrar beskriva det, dina kompisar, din flickvän, dina tidigare lag? Och då får man oftast en målande beskrivning. Och så tittar man, ja, men hur det här ser inte jag här. Nej, men så kan jag inte vara här. Ja, varför då? Ja, men jag är ju en av de yngre, inte här. Och så vidare. Jag tror att det är en bra grogrund att vi skapar en miljö där det är okej att vara sig själv. Och det är okej att vara olika. Att vi nästan letar efter olikheter och tycker att det är häftigt istället för att boxa in dem. Nästa steg, då kommer vi in på yrkesroll. Vad ska jag göra i min roll? Vad är min uppgift? Vi människor mår bra, har jag lärt mig, av att få en uppgift och känna oss behövda och bekräftade i våra arbetsroller. Och det här är också viktigt att förstå gränsdragningen mellan det vi försöker att göra skillnad på beteende och personlighet. För vad är det vi ställer krav på? Vad är det vi ger varandra feedback på? Vad är det jag ska förändra? Vad är det jag coachar? Vilken sida ska jag påverka, tycker ni? Vänster eller höger? Vilka tycker vänster hand upp? Ja, ni har ju outsmartat mig rejält. Höger då. Höger hand upp. Ja. Och varför är det så? Jo, naturligtvis, det är min roll. Jag är ju coach för deras arbetssituation när de är på jobbet. Jag brukar tänka så här. Har jag ens rätt att prata om hur någon ska vara när de uppfostrar sina föräldrar och vänner och de har skapat en personlighet? Ska jag komma in och säga hur man ska vara då? Men jag tror att vi väldigt ofta kommer där, hamnar där. Steg två, hur coachar vi varandra? Vi försöker skapa en miljö där vi coachar varandra att bli bättre. Och det innebär ju att man ibland säger till när någon gör fel och när någon gör bra saker. Och bara det här att börja coacha varandra positivt, att ge varandra positiv feedback. Det är jätteviktigt att man förstår det här. Så att inte den positiva feedbacken bara hamnar här. Det är min erfarenhet att man hamnar för mycket här med den kommunikationen. Där man börjar varje mening med att jag tycker att du är smart. Du är glad. Du är bra. Ganska bred pensel på den. Och det kan ju funka så länge det är positivt. Men om vi ska börja ställa krav på varandra att vi ska göra ett bra jobb ihop. Som arbetskompisar. För det är skillnad på att vara kompis och arbetskompis. När man har en uppgift ihop. Och börjar man då ta den negativa sidan där. Och säga du är bra men jag tycker du är lite lat. Du är lat. Va? Då börjar vi kliva över en gräns. Så bara det här att kunna bygga ett lag så måste man förstå skillnaden här. Där är vi knivskarpa. I hur vi pratar. Även vi coacher. Pratar aldrig om spelarna i R-form. Utan jag tror att man måste ha ett tänk att allting är i rörelse. Deras personlighet förändras. De kommer att utvecklas. Ingenting är statiskt. Människor förändras över tid. Och där försöker vi att jobba så att istället för att sitta vid sidan om och prata om hur de är. Led dem för vad de kan bli istället. Men jag tror att det här det börjar en arbetsplats. Jag tror inte vi kan komma förbi det. Ska vi gå på nästa? Sen kommer vi in till det här. Det vill säga att ja, men vad kan alla alltid göra i de här nyckelbeteendena? Så att vi är tydliga med att det här ska alltid göras i Frölunda. Och det här handlar ju om hårt jobb. För en norrlänning med uppkavlade skjortärmar säger det här mumma att prata om. Det här är sånt som är jobbigt att göra. Det vill säga att det här ska alla alltid klara av att göra. Det här är våran grund. Från början så var det inget bra för jag fick tjata om det här. Det var min idé och det var coachen. Vi hade kommit fram till det gemensamt. Men spelarna hade egentligen bara sagt vad de trodde att jag ville höra. År två. Nu så börjar vi vara där att nya spelare blir tillrättavisade. Nej. Vi ska åka i full fart där. Och vi går igenom det här väldigt tydligt och mäter de här nyckelbeteendena. För det här är nycklar för oss att alltid, alltid, alltid göra det här. Så att vi följer en plan tillsammans. Och det skulle vara intressant att veta. Kan man ha sånt i arbetslivet? Hur kommer man vidare? Det här är från yrkesroll. Sen pratar vi om det här. Hur skapar vi bästa prestationsmiljön? För trots att vi klär in det här i tydliga roller, vi klär in det i målsättningar, vi
jobbar mycket ihop, så måste vi få upp en anda. Någonting som går att ta på. En miljö där man växer. Och nummer ett i alla lag jag har varit som har varit framgångsrika. Och det är ett lag. Det var JVM-laget som vann. Så säger de samma sak. Glädje. Nummer ett i en prestationsmiljö. Det viktigaste är glädje. De företag jag är ut på när man börjar prata om vad är det viktigaste i eran miljö, arbetsmiljö. Nummer ett, ja, det är glädje. Vem är ansvarig för att det finns glädje på arbetsplatsen? Jag tycker det är jag. Det är jag som är ledare. Det är jag som kan genom att gnälla, vara för krävande, genom att bara leta fel, kväva den miljön och lägga en blöt filt på hela mitt lag. Motsatsen för oss idrott från glädje, det är gravallvar. Gravallvar får aldrig en människa att prestera max. Och det här har vi jobbat jättehårt med, att hitta en miljö där det är okej att vara glad. Men hur tror ni traditionens makt funkar här med hockey? Hur ser hockeyspelare ut innan de ska ut till match, tror ni? Om man inte tillåter det. De ser ut ungefär som Fred Flinta som sitter i sin grotta och inte har käkat på 2 veckor med klubban i hand och ska ut på jakt. Det är ögonbryn ner. Och jag tror inte människor presterar som bäst när man är i det tillståndet. Jag tror att man behöver vara avslappnad. Jag tror att man behöver det glädjefulla. Och jag tror att det är jag som måste komma varje dag med det mindsetet. Vi var på en turnering förra veckan i Frankrike och Schweiz. Det gick så där sportsligt. Vi ville mycket. Vi började hitta fel. Vi letade fel. Vi ville ha mer. Ville ha mer. Ville ha mer. Och till slut kände spelaren, nej, nu orkar vi inte mera. Jävla gnället nog mer. Och jag kände hur hela den turneringen blev. Vi blev sämre och sämre för varje dag. Satte mig på planet på vägen hem. Identifierade här och kände, nej, fan, nu har vi gjort det igen. I vår överambition så har vi övercoachat och jagat de här killarna. Så vi har tappat glädjen och då tappar man allt. Så när vi kom hem så bestämde jag mig måndag morgon, oavsett om jag är magsjuk, har migrän eller vad jag än gör, så ska jag in i mitt omklädningsrum och se till att få fart på det här igen. Och hur gör man det? Jag bestämde mig för att hälsa på alla, fram med tassen, god morgon. Försöka le, titta folk i ögonen. För det första när man börjar känna den här kraven och pressen och man inte är nöjd är att man gör det motsatta som ledare. Tänk på det. Upp med blicken. Jag hamnar här, när jag hamnar i det där grått människotillståndet så går min blick ner, mitt kroppsspråk ner och slutar titta folk i ögonen. Och framförallt så får de inte leendet. Nummer två så hann jag med innan träningen började att bekräfta någonting alla hade gjort bra i helgen, en prestation som de hade på sina roller. En liten, liten grej. Redan vid lunch så börjar man känna förändringen komma för att glädjen finns där. Och det här tror jag är det absolut viktigaste redskapet. Ska jag ge er ett redskap jag använder som coach så är det att jobba med positiv förstärkning. Och det är lätt att säga, men det är så jäkla svårt att leva upp till. Vi har våran regel där som säger 8-1. Ni har säkert hört såna här teorier tidigare. Att 8 positiva förstärkningar på en tillrättavisande. Så fort vi har en spelare som har lågt självförtroende, då beordrar jag mina coacher, mina kollegor, att ta bort den där. Så säger vi så här, nu kör vi. Vi har haft en kille som har varit trött i benen nu i 2 veckor och gått och gnällt på sig själv. Och till fan, jag är inget bra. Så vi har sagt nu, 2 veckor, 8-0. Ingen lägger fram det minsta lilla negativa till han, utan förstärk minsta lilla steg i rätt riktning. Hur löjligt litet den kan vara, så var där och beröm det. Inte bara, åh, du är bra. Nej, det där gjorde du bra. Det där är din roll. Det där är du duktig på. Fan, kommer du ihåg förra året ofta du gjorde det där bra? 2 veckor med sån love bombing, det klarar ingen att motstå. Det är min erfarenhet. Vi törstar ju efter bekräftelse. Vi mår ju så bra av bekräftelse. Det är ju knark för oss. Det är det. Även om vi är så jävla generade så när någon tycker att fan, du är duktig. Så går det ändå in.
Och jag tror, ska man göra någonting, om ni ska ta med någonting från idrotten, någonting från mig, så tror jag att det är det här. Hur förändrar man ett beteende? Hur skapar man ett vinnande beteende? Positiv förstärkelse. Var där när det händer. Ge feedback direkt. Inga jäkla utvecklingssamtal. Ät lunch med era medarbetare, ni som är chefer. Umgås. Drick kaffe ihop. Utvecklingssamtal, det förändrar inte ett smack. Men däremot det här dagliga, att man pratar och att man hittar små saker som är bra. För det man förstärker får man alltid mer av, det har jag lärt mig. Så tokigt är det. Det man förstärker med positiv förstärkning, det får man alltid mer av. Jag ska kolla på ett litet exempel här som jag tycker är ganska bra. Ska du trycka på den där nere? Are you finished? Well, thank you. How thoughtful. Would you like a chocolate? Yeah, sure. Thanks. Oh, sorry, Sheldon. I almost sat in your spot. Did you? I didn't know this. Have a chocolate. Thank you. You're here a lot now. Oh, am I talking too much? I'm sorry. Zip. Thank you. Chocolate? Yes, please. Oh. Hey, Kim. Yeah, you know what? Hold on. Let me take this in the hall. Okay. I know what you're doing. Really? Yes. You're using chocolates as positive reinforcement for what you consider correct behavior. Very good. Chocolate. Kan klippa det. Ja, ibland är vi människor ganska enkla varelser. Och jag tror att i alla fall i min värld, i hockeyns värld, så är det lätt att vi glömmer bort det här. Att det här energin finns. Det här framstegen finns. Det här kraften finns för att komma framåt. Jag tror stenhårt på det här att ju mer man investerar här, ju mer kärlek, ju mer tro man investerar i sina medarbetare, desto mindre tycker de att det här är krävande. Jag brukar tänka så här att om inte jag investerar i de här 8 eller 18 eller 28 gångerna av positiv förstärkelse att de gör någonting bra, ja, då har inte jag rätt till det här. För det sänker bara människor att korrigera och rätta och hitta fel. Det finns ju miljarder sätt på man kan göra fel. Men det kanske bara finns ett beteende som är rätt, som för ert företag framåt eller mitt hockeylag framåt, så att vi blir framgångsrika. Kanske bara en sak som är bra i den här situationen. Ja, men förstärk det då. Det blir tydligt. Jag tror allt annat blir luddigt. Den där bilden brukar jag ta fram innan jag går in i mitt omklädningsrum ibland. Och det trodde ni väl inte. Vart var hockeymamman där bakom? Ja, det var massor. Nu var det fler! Härligt! För jag tror att allting börjar här. Det börjar med glädje. Det börjar med att vi får hjälpa varandra att hitta möjligheter och fundera hur vi blir bättre tillsammans. Så att jag tror fan jag håller tiden till och med. Lyckades få in en svordom på slutet som hockeytränare. Där sabbar allt. Jag ber om ursäkt. Det är den korta versionen av hur vi jobbar i Frölunda. Det viktigaste vi gör, det är det här. Vi gör många saker, men jag tror att det här är det viktigaste.